käka någon frukost? Nej. Ska vi göra det eller? Ja, det gör vi. Jag brukar alltid börja dagen med att peka fuck ut folk. Filmar nu? Ja. Mm. Där börjar vi våran dag. Med hård inställning. Inte ta skit från någon. Vi tar inte skit från någon. Nej. Inte Splay. Inte TV4-gruppen. Inte Samir och Viktor. Splay, nej tack. Fuck you, United Screens. Mm. Skål. För livet som vloggare. Tja! Yo! Vi tänkte dra till Asien idag. Men i och med att de här SAS-piloterna strejkar håller på att löjla sig så fick det bli... Nej, det fick bli några kemi istället. Oh. Alternativ nummer två, känner jag. Oh. Där finns det regnskog, där finns det ett klimat som finns i Asien. Lejon. Det finns tigrar, vi kan klappa hajar. Mm. Allt det som man söker i Asien är, finns egentligen på universitet. Ja, så vi tänkte att ni får hänga med. Mm. Universitet. Har de strand där? Nej, vet fan. Det öppnar nu 10.00. Vi får se. Mm. Småfläckig röd haj. Sådär konstigt utseende bara. Det här måste vara en piraya eller något. Oj, oj, oj. Ja, universitet var inte riktigt som vi hade tänkt oss kanske. Det fanns ju ingen strand. Inga lejon heller. Sköldpadda fanns det ju för sig. Vi tänkte så här, vi drar till Liseberg istället. Yes. Tack så då. Kolla här Carl. Samma här. Fan vad bra. Oj. Och där var oturen slut. Ah, jag skojade i ett varv till. Oj oj oj. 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 Ja, vi kan bara. Ja, en film för mig. Ja! Nu! Woo! Äntligen! Ja, dagens andra åktur. Inte så jävla kul. Jag kan säga att jag har en hatkärlek till flumraj. Det är fett kul att åka, men man blir blöt. Håll i dig Jonas, första backen. Oh! Ah! Aj, aj, aj. Ah! Jävligt roligt. Skoj. Ja, jag är ändå allergisk. Jag är laktos, jag vill inte ha mjölk. Nej! Yes! En gång till. Åh, bilar. Åh, ja! Tjena! Tjena lite. Ja, tack. Så vi kunde bara bricka fem för ett. Ja, precis. Då tar vi de två då. Ja, lycka till. Tack så mycket. Men vad då? Vad är det den andra? Gör då! Gratulerar. Tack så mycket. Tack. Ja, vi delar vad inte sa vi. Så ja. Vi gör så här. Får man ta ett med dig med eller? Ja, det gör vi. Hur är det? Har du varit med? Ja, det är man får inte vara ledig med någon. Hallå, ja. Jag fick inte med dig. Det är det. Nej, fan. Så ja. Ta i nu, Carl. Nej! Nej, ja. Kolla nu. Från 91, Jonas. Oj, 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 oj. Ja, ja. Oh. Hej då. Är du med? 1, 2. Ja, vad ska man säga? Jag är inte mindre höjd efter vi har varit här. Jag ska säga, man är mer punk. Punk. Mer hål i tänderna kanske. Vann lite bilar och lite choklad fick vi av ett gäng goa killar. Det var nice. Drömkrisp. Testa den. Marabou drömkrisp. Det låter väldigt sponsrat inlägg här. Ja, men det är det.
Jag stör inte. Vi vloggar här. Nej, det är skönt. Det har varit en bra dag. Har det varit? Nu tänkte vi dra hem och käka lite. Kanske fixa till en sketch. Jobba på lite annat. Hej. Tål du löv eller? Går... Går agg mot kameran så. Men tål du löv då? Ja, tänkte väl. Vad i helvete? Nej men, din ankunge. Hej. Jo! Du var den skrek. Jävlar. Ungen. Ska du ha en sån? Den måste ha ramlat ner. Och du fick välja mellan en bebis med Hanna eller en sån? Men sju såna då. Det var en skrek. Ja. Jag tror bara för att den var rädd. Eller för att den har sett vårt gissa djuret. Den kanske har sett vårt YouTube-klipp. Subscriber säkert oss och känner igen oss. Okej, vloggen. Tack för idag. Ta. Vi ses. Hej då.